Johan der, og hjertelig velkommen til Faxe Konti i Snebafnalene til 2016 år. Som sagt, som det er den søgneste Snebafnalene i 2018. Og ligen i spillet er Norsken og H81, og vi får presentere ligen nå. Først H81. Nummer 8, Paul Jakobsen. Nummer 2, Sveinor Olafsson. Nummer 3, Boje Hansen. Nummer 4, Håkon Westland Tøyum. Nummer 5, Brian Slein. Nummer 6, Sakaris A. Sakarisson. Nummer 6, Janus Dan Churus. Nummer 8, Silas Wang. Nummer 13, Andras Klein. Nummer 20, Paul Mikko. Nummer 11, Baldur Gitnason. Og nummer 14, Elias Ellefsen av Skibabøto. Og for det norske, nummer 8, Telge Depes Olsen. Nummer 3, Daniel Ragnarsson. Nummer 3, Barber Lev Lorentzen. Nummer 4, Hørner Lofberg. Nummer 5, Hannes Arnason. Nummer 6, Nils Jansson. Nummer 6, Pauli Høy. Nummer 8, Jonas Rasmussen. Nummer 20, Gjerske Vitalis Mørs. Nummer 11, Sveinor Lava Olsen. Og nummer 12, Hans Peter W. Frymonsson. Og dommerlisten der er Jekvanskjell Nopse og Parur Briboik. Og av vatsjonen til høyre her sitter Arsklaus Marscher, Niklas Høykard Helmesarsson og Hedemar Leon Jakobsen. Og av vatsjonen til Lørstanden sitter Rasmus Søby og Terje Børsen. Johanist og takk for jer.
Matchscorer nummer 8, Jonas Rasmussen. Zo is dat een 2-0 voorstand. Matchscorer nummer 2, Daniel Ragnarsson. Zo is er een 2 uit. Matchscorer nummer 4 staan, Elias Alexander Shibagoto.
Malskover nummer 14, det var hans andra mål. Elias Ashimagötu. Så står det 3-2 för Morsdal. Malskover nummer 8, det var hans andra mål. Jonas Rasmussen. Så står det 3-3. Malskover nummer 20, Paolo Mittu. Malskover nummer 20, det var Björnskog Carlos Bush. Så står det 4-4. Malskover nummer 3, Boye Hansen.
Så står 5-4 till Havanovich. Målskorare Värnamo. Tutcher. Här är alltså Annamal Paolo Mikko. Så står han 6-4, målskorare Värnamo. 11, Baldur Gitlason.
6-5, målscorer nummer 8. Det var hans tredje mål, Jonas Rasmussen. Så står Sheffield, målscorer nummer 14. Det var hans tredje mål, Elias Ashimagötu. Så står han 6-6, målscorer nummer 2. Det var hans andra mål, Daniel Ragnarsson. Så står han 8-6, målscorer nummer 14. Det var hans fjärde mål, Elias Ashimagötu. Så står han 0-6, målscorer nummer 14. Det var hans femte mål, Elias Ashimagötu.
Så då står han 26 och sista mål i förra halvlek skorar nummer 6 Janos Damjuros.
Så står han etter seg, malskårer Vernemar Punche, det var hans andre mål, Bjørstø Vitalis Mørs. Så står han 12-tjej, malskårer Vernemar Fjurstam, det var hans satta mål, Elias Ashimagöto. Så står han 13-tjej, malskårer Vernemar Fjurstam, det var hans sjätte mål, Elias Ashimagöto. Slutstånd 13-8, malskårer Vernemar 2, tar hans tredje mål, Daniel Ragnarsson. Så står han 14-8, malskårer Vernemar 6, tar hans andre mål, Janus Damjuros.
Så står man första matchen. Landslaget nummer 2. Här har han flera mål. Daniel Ragnarsson. Så står man 15 matcher. Landslaget nummer 8. Silas Wang. Så står man 16 matcher. Landslaget nummer 4. Håkon West av Tajon. Så står man 16 matcher. Landslaget nummer 6. Samuelsson. Voorstel 16 punten. Landslaget nummer 2. Hij was 5 maal. Daniel Ragnarsson.
Sjöström Arjan Tutcher, målskorare nummer 4, för hans Anna-Maj Hakon Westfeld Tajon. Så står man Nujcan Tutcher, målskorare nummer 13. Andras Klein. Nummer 8, Paula Jakobsen. Så står man 21, målskorare nummer 8, för hans Anna-Maj Silasvang. Så står man 22, målskorare nummer 4, och han har 3 mål. Hakon Westfeld Tajon.
Målskårer nummer 6, for hans har 3 mål, Janus Damjoulos. Så står han 3-12, målskårer nummer 8, tar hans har 4 mål, Jonas Rasmussen. Så står han 24, målskårer nummer 2, Sveinor Olafsson. Så står han 25, målskårer nummer 2, for hans har Anna-Mar Sveinor Olafsson. Så står han 25, målskårer nummer 2, for hans har satt mål, Daniel Ragnarsson.
Så står man 26-16. Målskoraren nummer 11. Och han står 3 mål, Baldur Gittlason. Så står man 26-14. Målskoraren nummer 3, Barur Lorentzen. Så står man 26-15. Målskoraren nummer 2. Där han sina 7 mål, Daniel Jakobsson. Så står man 26-15. Målskoraren nummer 2. Där han sina 10 mål, Sveinur Olafsson. Och så står man 26-15. Målskoraren nummer 6. Han sina andra mål, Sagaris Sagarisson.